Då ska, vi se. då ska jag härleda det här och förhoppningsvis så kan jag köra det här i en tagning. Jag börjar med att titta vad jag redan ska härleda. Jag ska härleda en formel för sin5v uttryckt i bara sinus och cos5v uttryckt i bara cosinus. Då tänker jag mig ett komplext tal z som är detsamma som cosinus för v plus i Sinus v och så sen så tar jag det här talet z upphöjt till 5. Då får jag ju då enligt Moavres formel. Då får jag ju här då cosinus. Exponenten i vinkeln alltså 5 stycken v plus i sinus Fem stycken v. Så jag får det här att Z upphöjt till fem är lika med det där. Och det här ska jag stryka under i, i grönt. Så Så. Men jag kan ju utveckla det här då med hjälp av Pascals triangel också. Jag kan tänka mig Z upphöjt till fem är då lika med Cos V plus i sin v upphöjt till 5. Så där. Och då tänker jag mig, hur var då Pascals triangel? Jo, den såg ut så här. 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1. Och det här då var om n är lika med 2. En är lika med 3. Och så sen blir det då 1. 1 plus 3 det är 4. 3 plus 3 det är 6. 3 plus 1 det är 4. 1. Det här är för en lika med 4. Och så sen sista då, det är den som jag är ute efter. Den blir då 1. 5. 10. 10. 5 om en är lika med 5 alltså. Sådär. Så den här då kan jag utveckla. Nu ska jag byta färg igen. kan Jag utveckla på följande sätt. Sådär. Då tar jag ett multiplicerat med cosinus v upphöjt till 5, Alltså det är detsamma som cos. Eh, vad sa jag? Cos v upphöjt till fem. Sådär. Sedan så ska jag ta nästa exponent, eller förlåt, nästa Den är 5. Så blir det plus 5 Och då ska jag ta den här upphöjt till 4. Så då blir det alltså COS 4 V. Sen ska jag multiplicera med det här gånger I sin V. Sen blir det plus och så blir det nästa koefficient 10, den upphöjt till 3, så då blir det kos 3 v, och så blir den här upphöjt till 2, så det blir gånger i i kvadrat sin kvadrat v, sådär, plus, vi kan titta vilka vi har tagit, jag har tagit den, jag har tagit den, jag har tagit den, då blir det nästa. Då blir det 10 och då ska jag ha ett mindre och där var det 3 så blir det cos 2v gånger i uppoj till 3 sin 3v då har jag den plus nästa koefficient 5 och så ska jag minska den med ett så blir det bara cos v gånger i 4 sin 4 nej förlåt sin v sin v sin nu ska vi se sin 4v så där Och så blir det plus och så säger jag miss, missat sista ettan där så Och då blir det då eh, den här upphöjt till 0 och så blir det bara i upphöjt till 5 sin v upphöjt till 5. Sin 5 v. Så där. Lika med, lika med. Så. Oj. Okej. Okay. Då tittar vi här. Den där blir kvar. Så den skriver vi cos5v. Det här är en term som är komplex. Jag sätter i ett först bara. Så jag får... Eller förlåt, det här är ett imaginärt tal. Jag har ju talet i här. Så jag får i. Sen får jag 5 cos 4v sin v. Sådär. Sen har jag då i i kvadrat. Och i i kvadrat är ju lika med minus 1. Så det här talet blir ju ett rejält tal. Minus 10 cos 3v sin v kvadrat, v, så där och så sen skriver vi plus, plus, och nästa då i upphöjt till 3, jag kan skriva då i upphöjt till 3, det är samma som i upphöjt till 2 gånger i, och det här är då minus 1 gånger i, så var var vi nu, vi var där, så det där är ju då minus i, så vi sätter då istället för pluset här så byter vi tecken till ett, ett minustecken. Minus. Och så tar jag i ett först bara för att visa att det är ett imaginärt tal. Och så skriver jag 10 kos kvadrat v. Sin v uppåt till 3. Sådär, och så sen har jag nästa då, i upphöjt till 4, det är detsamma som i upphöjt till 2 gånger i upphöjt till 2. Det där är då minus 1 multiplicerat med minus 1 som är 1. Så den här blir bara ett reellt tal, en etta, så det blir plus där. 5 cos v gånger sin v upphöjt till 4. Sådär. Och nästa tal då i upphöjt till 5 det är detsamma som i upphöjt till 4 gånger i. Och det här är då detsamma som 1 multiplicerat med i eftersom i upphöjt till 4 är ju 1. Så blir det 1 gånger i som är i. Så det här då är detsamma som plus och så i. Sin eh, V upphöjt till 5. Sådär, lika med, lika med. Nu tänker jag ta en snabb paus för att se om den här delen är korrekt utvecklad. Som ni förstår så är det ganska mycket att hålla reda på. Så jag slipper ta och börja om filmen längre fram. Så jag pausar filmen och så, sen så fortsätter jag med ett alldeles litet ögonblick. Sådär, då har jag pausat och sett att det verkar stämma. Så då fortsätter jag. Så, då tänker jag. så här att Nu går jag in på trigonometriska ettan. Så skriver vi trig ettan. Som är då sin kvadrat v plus cos kvadrat v är lika med 1 ger att sin kvadrat v är lika med 1 minus cos kvadrat v och cos kvadrat v är lika med 1 minus sin kvadrat v. Sådär. Så den här räkneregeln, den är jag ute efter. Och Varför är jag ute efter den? Jo, därför att den här realdelen här som jag har här, den innehåller bara KOS. Så den här realdelen kommer jag att använda mig av för att härleda formeln för cos 5V. och den här Sinus, det är den här imaginära delen här. Så med hjälp av den kommer jag att härleda den här regeln. Så då vill jag göra mig av med alla sin kvadrat i de reella talen här. Sådär, så då gör vi på följande sätt. då. Jag tittar var någonstans har jag dem. Här har jag ju ett tal som är reellt som bara innehåller kos. Det är helt okej. Okay. Cos 5v. Sen så hoppar jag över nästa tal som är imaginärt. Så tar jag det här. och Då ser jag att det här är ett tal som inte innehåller i. Alltså det här är ett reellt tal. Så har jag minus 10 tio cos v upphöjt till 3. Men här har jag sin kvadrat v. Så att då ersätter jag sin kvadrat v med ett minus cos kvadrat v. Så skriver jag så här då. 1 minus cos kvadrat v. Så, Då ska vi se, då stryker jag bort den där. Och jag stryker bort den där. Bara för att försöka hålla koll på läget. Den där innehåller ju ett i. Och den här då sin 4 v. Den här kan jag ju använda. Jag kan skriva så här. Sin v upphöjt till 4. Det här är ju detsamma som sin v upphöjt till 2 upphöjt till 2. Sådär. Så sin v upphöjt till 4 kan jag då ersätta med det här sin kvadrat v är lika med det där. Så då har jag 1 minus cos kvadrat v upphöjt till 2. Så den där ersätter jag då med det där. Eh, när det gäller sinus så jag får 5 cos V parentes 1 minus kurs kvadrat V upphöjt till 2. Så där, då har jag gjort. Det där talet också. Och då fortsätter jag med de imaginära delarna. Och då har vi den där. Och här har vi samma sak men med KOS. Vi har att cos 4V. Det är detsamma som 1 minus sin kvadrat V i kvadrat. Så det här då kan jag skriva som plus i 5. Parentes 1 minus sin 2v upphöjt till 2 gånger sin v. Då har jag tagit den termen. Sådär. Och så Och Sen så har jag den där termen. Så det är ett minustecken. Och så har jag minustecken och så har jag i. Och så Sen har jag tio. Så ersätter jag cos kvadrat med sinus. Så där, gånger sin v upphöjt till 3. Så tar vi bort den termen också. så. Och så sen har jag en sista då som jag har där. Så det blir plus i sin v upphöjt till 5, Sådär. Nu tar jag en liten ny paus för att se så att jag har räknat rätt. Så Jag återkommer alldeles strax. Så där, så då fortsätter jag. Jag tar och, tar och multiplicerar in tiokos v upphöjt till 3 i den första parentesen här och tittar på vad som händer. Jag får... Först kos, v upphöjt till 5 då. Minus. Och så sen har jag då minus 10 kos, v upphöjt till 3 multiplicerat med 1. Det blir just 10 kos, 3, v sådär. Sen har jag minus 10 kos, v upphöjt till 3 multiplicerat med minus kos, v upphöjt till 2. Det blir ju då plus. Nu ska vi se. 10 kos V upphöjt till 5. Nu ska vi hålla reda på vad vi gör. Jag har skrivit den och jag har utvecklat den. Sedan då så har jag nästa. Och Då får jag ta och skriva den här. då Plus 5 cos V. Och så får jag utveckla den här parentesen. 1 i kvadrat, det blir 1. Minus 2 gånger 1 gånger kos, det blir 2 cos v i kvadrat. Och sen minus kos v i kvadrat i kvadrat. Det blir då plus cos v upphöjt till 4. Sådär. Då har jag tagit hand om den. Och så sen så gör jag likadant med den imaginära delen. Jag har då i gånger 5. och så utvecklar jag den där så får jag ett minus 2 sin v i kvadrat plus sin v upphöjt till fyra slut parentes. Sen har jag minustecknet där och så sen har jag 10 i eller i gånger 10. Och så sen så multiplicerar jag in sin v upphöjt till 3 i parentesen. Så får jag då sin 3 v där. Minus sin. Nu ska jag ta och flytta den här linjen lite grann. För jag såg att jag inte fick plats. Så där. Så den texten inte blir allt för liten. Nu ska vi se. Var var jag någonstans? Minus. Nu uh, ska vi se. Den där hade jag gjort. Vi måste stryka den så att jag inte blir lurad. Och så Sen så var jag på den. så Då blev det alltså sin uh, v upphöjt till 3 minus sin v upphöjt till 5 plus... och Nu ska jag dra den där linjen igen. Så där. Så plus. Och då har jag tagit den där, va? Då har jag en del kvar. Det är i sin v upphöjt till 5. Så där. Det här då är lika med. Så där. Nu kan vi ta och börja snygga till lite grann. Jag har eh, cos v upphöjt till 5 där och 10 stycken cos v upphöjt till 5 där. Så den och den säger att jag har 11 cos v upphöjt till 5 minus 10 cos v upphöjt till 3. Sedan multiplicerar jag in 5 cos v i parentesen här så får jag plus 5 cos v minus 10 cos kvadrat gånger den det blir cos 3v och så sen får jag plus 5 cos 5 v Sådär. sen har jag plus där, plus där, och så sen multiplicerar jag in 5i i den där, så får jag då. Eh, nu ska vi se, nu ska vi se, nu ska vi se. Här så har jag eh, glömt. Den här. Jag har glömt ett sinus V här. Så jag tar och förflyttar den här lite grann. och så sen så stoppar jag in ett sin V här. Så. så här så hade jag då 1 minus 2 sin kvadrat V plus fyra sin kvadrat v. så och så gånger sin v här. Sin v. Sådär. Så jag tar och multiplicerar in sin v i den här. Så har jag i fem parentes. Då får jag sin v där. Minus två sin tre v. Plus 4. Det där var inte 4. Det var ju sin v upphöjt till 4. Så den ska vara sin v upphöjt till 4. Så ska den se ut. Så ber om ursäkt över kluttret här nu. Så blir den alltså sin 5v. Så där ska den se ut. Och så sen har vi ett minustecken, minustecken, och så sen i 10 eh, multiplicerat med det där så blir det ju sin 3v. Och så sen minus 10 i gånger det där. Det blir plus i 10 sin 5v sådär. Och så sen har jag plus i sin 5v, så plus i sin 5v, sådär. Okej, okay. nu hoppas jag att jag inte behöver snubbla så mycket mer, utan nu ska vi bara se hur mycket vi har här. Jag har 11 stycken cos v upphöjt till 5 där, och där har jag 5 stycken cos v upphöjt till 5, så den och den blir tillsammans 16 cos v upphöjt till 5. Sådär. Och så sen har jag minus 10 stycken cos v upphöjt till 3. Och minus 10 stycken cos v upphöjt till 3. Så det blir minus 20 cos v upphöjt till 3. Sådär. Och så sen har vi plus 5 stycken... Fem stycken Qs v. Fem stycken Qs v. Sådär. Och då stryker jag bort den. Så här verkar det vara så att jag har förenklat realdelen i alla fall. Och då ska vi ta och multiplicera in och fixa till den här maskinärdelen. Så då har jag ett plustecken. Plustecken. Och så sen, vad har vi här? Jo, vi har fem eller vi tar och skriver in och multiplicerar i femman så har jag eh, i gånger 5 sin v. Där. Sen har jag minus 5 gånger 2, det är 10. I gånger 10. Nu ska vi se 10. 10 eh, sin v v upphöjt till 3. Och så sen har jag plus i 5 sin 5 v. Sådär. Så. Då är den klar. Och så sen har jag minus det där. Minus minus i 10 sin v 3 plus i 10 sin 5v plus i sin 5v. där. Det här då är lika med det där igen. Det händer ju ingenting med realdelen cos 5v minus 20 cos 3v plus 5 cos v. Sådär. Okej, okay. nu ska vi se vad som händer med i maskinärdelen. Jag har fem stycken. Nu ska vi titta och se här. Jag har fem stycken SINV här. Fem stycken SINV. Och nu sätter jag det här Inom parentes med i ett utanför bara för att det här i ett, det hänger så att säga bara med här. Så vi sätter plus i och så parentes. Och så har jag fem sin v här. Så fem sin v. Då har jag fixat till den där. Sen ska vi se. Har vi någon term som innehåller sin kvadrat eller sin kvadrat v. Nej, det har vi inte. Så då har vi några termer som innehåller sin kubik v. Och det är den här. Minus 10 och minus 10. Så att det blir minus 20. Så det blir minus 20 sin kubik v. Så i ett kommer utanför. Och så Sen har jag tre stycken termer som har sinv upphöjt, sin upphöjt till fem. Och då har jag fem stycken där, tio stycken där och en där. Så totalt sett så har jag femton stycken sin5v. Fem Sådär. Och det här är ju då lika mycket som det där. Så det här är ju då detsamma som COS. 5v plus i sin 5 v alltså, alltså så får jag det att den här realdelen som är här måste vara lika med den där realdelen som finns där eftersom att det är samma sak. Alltså måste cosinus 5v vara lika med 16 stycken cosv upphöjt till 5. kan ju skilja lite grann på den där. Cos5v sådär. Nu ska vi se så att jag inte klavar bort med i början. Minus 20 stycken cos 3v plus 5 plus stycken cos v. Så Där har jag sambandet för cosinus 5v. Och så Sen ska vi se om vi kan hitta ett samband då för sinus 5v. Ja, Det måste ju vara den här delen som måste vara lika med imaginärdelen här. Maskinärdelen här. Och så är vi lika med i maskinärdelen där. Alltså, och då kan vi sätta dem i storleksordningen med största exponenten först. Så då får vi. Nu ska vi se. 5 plus 10 plus 1, det är inte 15, det är 16. Nu slarvade jag här på slutet. Den där ska vara en sexa. Så. Och då får jag då 16. Sin 5v minus 20 Sin 3v plus 5 Sin v. Sådär. Så. Jag hoppas ni har sett med det där lilla misstaget där när jag adderade ihop dem och här uppe när jag skrev fel. Ehm. Jag önskar er lycka till med att lösa sådana här uppgifter. och Den stora stora svårigheten det är att man råkar göra fel på något plus eller minustecken. Eller som jag gjorde här i slutet. Det här lilla misstaget här att man råkar addera ihop 5 plus 10 plus 1 och skriva 15 istället för 16. Så försök att ta det lugnt och så sen ta gärna en paus när ni har räknat en liten del och se verkar det här stämma. Kontrollera den delen och se okej, okay, den verkar okej. Okay. Sen går man vidare och gör nästa steg. Och så kontrollerar man den och ser att man har gjort rätt. För skulle man komma längst ner här i svaret och se att det här inte stämmer. Då vet man inte var någonstans i hela uppgiften här man har råkat komma lite fel. Och Det är ganska mycket att börja felsöka här. Så Gör något steg. Kontrollera. Gå vidare. Gör nästa steg. Kontrollera. Och så vidare.